Konrad Rypov! Först kom 11 september, sen dök Anthrax upp. Nu kommer nästa stora skräck. Al-Qaida-trubaduren! I wanna know what love is. I want you to show me. Just det, du önskar att du vore död när du hör den här låten. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. Tortyren på Guantanamo var rena barnleken om man jämför med Lady in Red. Is dancing with me. Cheek to cheek. Al-Qaida-trubaduren snart i en tunnelbana nära dig.